I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Välkomna till helgmålsbön inför den femte söndagen i påsktiden, som har som sitt tema att växa i tro. Jag läser från Johannesevangeliet. Jesus sade: jag ber för dem. Jag ber inte för världen, utan för dem som du har gett mig, eftersom de är dina. Allt mitt är ditt, och allt ditt är mitt, och jag har förhärligats genom dem. Jag är inte längre kvar i världen, men de är kvar i världen, och jag kommer till dig, helige Fader. Bevara dem i ditt namn, det som du har gett mig, så att de blir ett, liksom vi är ett. Medan jag var hos dem, bevarade jag dem i ditt namn, som du har gett mig. Och jag skyddade dem, och ingen av dem gick under, utom undergångens man, till skriften skulle uppfyllas. Nu kommer jag till dig, men detta säger jag, medan jag är i världen, för att de ska få min glädje helt och fullt. Jag har gett dem mitt ord, och världen har hatat dem, därför att de inte tillhör världen, liksom inte heller jag tillhör världen. Jag ber inte att du ska ta dem ut ur världen, utan att du ska bevara dem för det onda. De tillhör inte världen, liksom inte heller jag tillhör världen. Helga dem genom sanningen. Ditt ord är sanning. Så lyder det heliga evangeliet. Det Jesus gör när han talar med den heliga Fadern, det är att försöka förmedla ett hopp för alla människor. Jesus såg att mycket fanns som var ont och svårt i livet. Men han ville förmedla ett hopp till sina lärjungar. Och det tillhör vi människor, för att ha ett hopp om en framtid. Vi kan veta att Jesus vill hjälpa oss, så att vi som lever i en värld som ibland är svår, ska känna ett hopp och en tillit till att kunna växa, utvecklas och försöka bidra till att hela världen ska bli tryggare och bättre. Det finns mycket som kan kännas svårt i världen ibland. Men när vi hör detta som Jesus säger när han talar med sin fader, det vill förmedla ett hopp för oss alla. Låt oss be. Herre vår Gud, tack för att du finns hos oss. Tack för att du vill ge oss ett hopp och en framtidstro, även när världen ibland känns svår och besvärlig. Tack Gud att du är med oss människor. Amen. Vi ber bönen som Jesus har lärt oss. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn, tillkommer ditt rike, ske din vilja, så som i himmelen så på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo, ty riket är ditt,
och makten och härligheten i evighet. Amen. Som en del av att förmedla ett hopp så får vi öppna våra hjärtan och ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Då har vi ett hopp och en framtidstro som kan hjälpa oss att växa både i tro men ännu mycket mer i världen och livet. Amen.